Tja, lyssnare, och välkomna till Reddit Kaos. Det där är ett fantastiskt intro, och vi har nu också fixat ljudet så att ni slipper höra mig som shit när jag använder den här vinkeln. Så det är bra. Men vi ska faktiskt ta och hoppa över till Partybots. Ni kanske har kollat på pixeldisplayen på senaste och upptäckt det här. Och så kanske ni tänkte, ja men Marcus, vad är det här för jävla glass? Varför har den blivit spetsad på ett träd som sen har spanat andra glassar i samma grej? Varför har de glassarna specifikt den där färgen? Så ni vet att Partybot Steam Summer Sale är över nu, och det eventet är också över. Så vi ville ta och dra igång ett nytt event, men denna gången så ska det vara ett summer event istället. Så meningen med detta eventet är att man ska ta och samla glassar för att kunna köpa glass items, eller inte glass items, summer items. Så jag är precis klar med 20 stycken nya hattar, faces och heads som har summer tema helt enkelt. Och vissa av dessa är faktiskt riktigt coola, som till exempel de här glasögonen. Vi har palmträd på huvudet. Kolla vad gulligt. Har du inte alltid önskat dig en uppblåsbar flamingo på huvudet? Och om du spelar tillräckligt mycket så kanske ni till och med kan få det här huvudet. Det är inte helt klart än, men oh my god, det är grymt! Och man kommer kunna ändra färg på alla de här grejerna också. Och då kanske ni undrar, vad det här med glassarna på displayen att göra? Jo, eventet går ut på att man ska samla glassar, och de glassarna ser ut på det här sättet. Så de här glassarna kommer ta och spana lite överallt så man kan plocka upp dem. Och det här är nya valutan för sommaren då, som man köper de här hattarna för. Och vi satt i ett samtal med Tentras och visade han pixeldisplayen. Men han fick också se de här glassarna. Så han ritade en sån här glass på pixeldisplayen. Och nu har den glassen blivit det här. Så det där är backstoryn till det där. Och ni kanske undrar, Marcus, när kommer det här eventet dra igång? Och ja, det kommer dra igång alldeles strax. Så fort vi är klara praktiskt taget. Och vi är väldigt nära klara. Så förvänta er om ett par dagar. Så hoppar vi in i pixeldisplayens timelapse istället. Och om ni inte visste det, det finns en liten knapp här uppe som alla kan klicka på. Vilket är display snapshots. Och det den här gör, det är att den tar ett kort varje 12:e timme av varje dag som sker. Och ni kan då kolla in de bilderna helt enkelt. Så det här är den senaste bilden. Men om jag ändrar datumet till exempel igår och klickar på den här, då kan vi se hur den såg ut igår. Och sen om vi klickar nästa dag så kan vi se hur den såg ut i förrgår och så vidare. Så långt det finns snapshots, vilket inte är jättelångt just nu, men ja, den tar 2 varje dag. Och just nu har vi till och med gått tillbaka till här Tentras gjorde den första glassen. Så där såg glassen ut från början. Så det där är lite coolt, men obviously ni kan inte se hela timelapsen. Det hade varit för mycket data att skicka. Men ni kommer kunna se timelapsen här på Reddit Kaos. För då väljer vi den tidigare måndagen. Och så kommer den gå upp tills precis nu. Så här kan vi se svartvitt pandemin här som var en liten tag. Och det här var ju det vi slutade upp på sist helt enkelt. Som vi ser att färgen börjar komma tillbaka. Okej, jag förstår det. Okej, du kommer tillbaka. Jag kom fram en partybot här. Okej, nu kommer färgen tillbaka. Kommer lite mer Super Mario-gubbar här nere också. Nu ändras det väldigt mycket. Jag tror det här är typ livestreamen eller någonting, I guess. Åh, raket flöjde. Vad coolt det ser ut. Jag var någon som animerade raket. Och nu kommer ris med sitt gäng ta över hela displayen med lila. Och vi kan till och med se de här risskålarna här. Och här så fastnade det ett tag. Det var jag som ritade de här små grejerna här när jag bara var med lite skuggning och sånt. Partybotten har överlevt, den har till och med fått en krona nu. Oj, den blev halshuggd, blod under och grejer. Nu har vi kommit fram 10-10. Jag ska se mängder av mugusar. En grön cirkel, vad det är så här. Det går så jävla fort, jag kan inte ens prata. Kimano kom in här, just det. Kimano-gänget kom in. Från Bonkaft. Och började rita. Sen kom Kias kaniner in och började skapa familj. Och sen kom det värsta sprickor i hela displayen här. Och här kom en stjärna. Mitt i natten var det 2 personer som gjorde det här, tror jag. Bara ändra om hela displayen till den stjärnan. För att det är väldigt få som målar mitt i natten. Så man har displayen praktiskt för sig själv. Och sen började jag kapa av armen och bara spruta blod. Alltså, hela groteska scener. Hallå. Och sen, just det. Vi satte ihop ett team. Kia ritade ihop den här bilden. Och så satte vi ihop ett team och ritade upp hela den bilden på displayen. Så det var därför den kom så fort fram. Det hade jag velat göra med members faktiskt någon gång också. Att jag fixar en bild och så sitter vi alla members i member livestreamen.
och rita upp en sån. Sen var det några mitt på natten som började rita marrfejset. Här kraschade faktiskt displayen och 14 timmar av data försvann. Det hände inte jättemycket under de 14 timmarna, men det kan vara bra att veta. Så det är därför det står helt stilla här. Nu kommer det en massa flaggor igen. Vi har lun här uppe. Här kom glassen fram. Så kolla på den här glassen nu, hur den här utvecklas under tiden här. Nu börjar folk vakna. Nu kommer liksom strukturen fram här lite grann. Och nu jävla händer det grejer här. Så den där glassen gick upp, den gick ner, den gick upp dit igen. Och sen började det målas upp här, vad säger Amogus-gubbar. Jag tror att Amogus-gubbarna är typ lättast att måla. Så jag tror det är därför alla målar dem. Här kom jag fram. Så nu har den här glassen helt plötsligt blivit ett träd som håller den här Amogus. Och nu blir det schackrut grejer. Här har vi Nyan Cat kom fram en stund. Och sen blev det massor sådana här grejer. Jag gjorde typ en ram här. Snart kommer fram en ram runt den här. Den ramen gjorde jag. Och sen lite Sifari-gubbar, den där Amogus-gubben igen. Vi har en bo här. Och sen någonstans här så borde den här plattan tas över av trädet, I guess. Det har inte jag sett faktiskt här. Här kommer Targena-märket fram. Jag shadrade faktiskt Targena-märket. Jag gjorde det lite finare förut. Nu försvann allt det där. Och det bara byggdes om till hela den här. Det här tycker jag ser riktigt coolt ut faktiskt. Snart kommer nog min shade på Targena-märket här nere. Där! Så, kolla vad glansar det ut. Nu var det någon som ritade över den. Dang it. Där kom Link fram. Vi har en Pikachu här också. Nu har vi en Ocarina of Time. Nice. Eller en Ocarina, I guess. Så där ser den ut idag. Så det där var pixeldisplayen för den här veckan. Vill ni ta och måla på den så finns länken i beskrivningen. Och vi tar och hoppar över till member-kommentarer. Eklundan som är en regular guest här på våra member-kommentarer. Har jag märkt. Han skrivit, vilken jäkla nostalgi med Nelly. Ja, Nelly randomly dök upp och hoppade in på 90EQ igen. Vilket känns jätte weird. Och om ni inte vet vem det är så är det en 8 år gammal spelare. Inte att hon är 8 utan att det var för 8 år sedan hon spelade på servern. Och hon kom in igen för att få en liten nostalgitripp och så vidare. Och jag tog och spelade in det väldigt hastigt. Precis innan mina föräldrar skulle komma och fira min födelsedag. Så det var literally video stays av att mina föräldrar är här! Bip! Så det är lite synd att jag inte kunde vara med hela vägen. Jag vet att Smurre och Nelly spelar lite mer efter det. Så det hade varit kul att vara med på det med. Lund skriver, värt att vara member för att höra Nelly säga vad höjdpunkten i staden där. Ja, jag censurerar ju det med videon. Men members får ju höra allting. Så jag menar, ja. Och jag gick till Roma för att bara för Elektromelle skriver, du gick aldrig in i ödebasen och åkte till Auroran och lagar den så behöver du inte stråldräkten längre. Det är en spoiler, jag visste inte ens att den gick att laga, hallå? Och inte nog med det, jag har också blivit spoilad om att det finns väldigt farliga monster vid Auroran. Så jag är lite osäker på det och tänker att jag istället tar och lyssnar på Aurora istället för att laga Auroran. Jag vet inte vad det är. Det skulle vara ett skämt, okej? Okay? Hon som har gjort den låten heter Aurora. Theo skriver, spela längre, en timme räcker inte till Subnautica. Och fan, det händer ju massvis i den här videon, hallå! Det är så man som skriver att jag borde spela längre bara för att jag kommer ingen vart i spelet. Så jag är nyfiken, hur långt kom Mattinbum på sitt 4:e, 5:e avsnitt? Och det ska vi kolla idag på Reddit Chaos. Okej, så han har några serier på det. Och jag tror det här är 2:an, va? Och den här heter Nu kör vi igen. Så jag antar att det där är hans andra säsong typ. Så det här borde vara det första, tror jag. Dags att överleva. Hej allesammans och skärtligt välkomna ska ni vara till... Vad länge sedan det här var! 8 år sedan, oh my god. Spelet ser ut som The Sims. Och han har typ The Sims intro också. Oh my god, vad är det ut. Det finns ingenting i vattnet. Här, det här hade inte varit äckligt. Sand, då kan jag bara... Där, scrap metal. Wait, vad? Du grävde? Man kan gräva sand med precis som man vill. Forma omvärlden precis som man vill. Va? Går det att göra den riktiga versionen? Gräva i marken och forma om världen. Alltså det läskiga med Subnautica nu tycker jag är att det är så mycket detaljer. Alltså hjärnan kan inte komprehenda allting som rör sig. Det är så mycket saker som rör sig. Det är som när du gick in på en hemsida så här för 10-15 år sedan, du vet. Och det bara var gifs över hela hemsidan. Och man bara, vad fan ska jag göra här liksom? Men här är det typ ingenting som rör sig. Vattnet är inte så äckligt. Det ser inte farligt ut alls. Nej, vadå siglar första avsnitt? Ja, han behövde inte forska eller någonting.
I guess att det är ett fansk forskning på den här tiden. I nästa avsnitt, den heter Min Seamoth. Oh my god, det måste ju varit lättare med den också, eller? Okej, han hade redan byggt den här vehicle-grejen innan avsnittet ens började. Alltså, nu känns detta som typ ett så här PlayStation 1-spel. Ni klagar på mig att jag inte kommer fram med spelet. Matti Bum startar om från början vid tredje avsnittet. Okej, vi har fortfarande chanser att hämta igen. I andra avsnittet av hans nya så har han redan börjat bygga grejer här. Men jag tror att han... Det finns inga blueprints och sånt, så det går mycket snabbare och såna här grejer. Okej, så femte avsnittet så har han byggt en ganska stor bas. Alltså det här går typ inte att jämföra. Spelet är så annorlunda. Vi tar hans nästa säsong. Detta var för 5 år sedan. Okej, här måste man faktiskt researcha. Och han har första avsnittet redan gjort ett nytt hem. Och byggt en adrigerad. Och nästa avsnitt är bygga Seamoth. Och nästa avsnitt efter det är läskig Reaper Leviathan. Fixar Auroran. Som avsnitt 4. Min serie är en nybörjars perspektiv. Inte ett proffsperspektiv. Nej, men skämt åsido. Jag fattar att ni som har spelat spelet tycker att det går väldigt långsamt fram. Men för mig som är helt ny till detta spelet så känns det som att jag gjorde så mycket grejer förra avsnittet. Men vi ska ta hoppa över till Reddit. Dessa kampanjfilmer kommer nog aldrig ta slut. Oh my god, hela gänget. Tjena, tjena något här. Och här är mer anledning till att ni ska gärna vårt fantastiska lag. Vi i Sionska laget har egen hemsida, en YouTube-kanal och en Minecraft-server. Vi har även en officiell Discord där vi spelar och umgås med varandra. Jag som dansk får till och med vara med. Som statsminister över Sion skulle jag säga att alla beter sig väldigt bra och att den här fina communityn verkligen bryr sig om varandra. Det är scientifically proven att man har större chans att komma 1, 2 eller 3 när man är Sion. Tror inte på oss. Lyssna bara på dessa nya kunder. Innan jag gick med i det Siona laget så dog jag hela tiden. Men efter att ha övat med mina Siona bröder så gör jag inte det längre. Innan jag var Sion kunde jag inte sjunga. Nu efter alla karaoke kvällar så kan jag det. Jag är sin Kia och jag har 0 wins som ni kan se på min hatt. Jag önskar att jag var Sion. Innan jag var Sion hade jag inte den här coola hatten. Nu har jag det. Nu när jag har blivit Sion så har jag äntligen vunnit en match. Det är definitivt bra att vara Sion. Så vad väntar du på? Jag är när Sion har laget idag. Så hörs vi nästa gång. Ha det så bra. Och hej då. By the way, köp merch. Apropå det, by the way, köp merch. Jag tror inte jag promotat det tillräckligt mycket, men den här merchen är hur nice som helst. Det här är literally min favorittröja just nu. Och om ni vill ta och köpa en sån här så kan ni göra det på stemsite.nu. Biletter, nej, för lacker. Jag har råkat se fel. The more you know. Och jag älskar med 2 pingviner. Och jag är gift med 2 pingviner. Och jag hade definitivt pussat med 2 pingviner. Jag var här just nu. Jag har nog pussat en pingvin faktiskt. Den är ganska gud. Varför sitter du så konstigt med det? Jag sitter literally exakt så just nu. Alltså att jag har tårna så här böjda liksom. Jag tänkte precis säga, jag vet inte varför jag gör så, men jag vet exakt varför jag gör så faktiskt. För varje gång jag går ut och skatar och sen kommer hem igen, då har jag alltid av någon anledning ont i tårna. Så det är gött att typ vrida på dem onaturligt åt det andra hållet så att det känns som de typ knäcks tillbaka lite grann så här. Jag har blivit van med att sitta med tårna liksom ner i marken så där. Eller så kanske öva på ballett. Vem vet. Marrebot gör sitt första trick. Wow, det trickades jag ju. En backside 50-50 heel flip av alltså. Mm. Marre och Toffe. Och jag vet att ni alla älskar Toffe och det gör jag med. Och jag är till och med gift med han och jag hade definitivt pussat honom ifall han var här just nu. Han är just nu här och jag har pussat med han och han har väl tid att pussa. Så Magmazing skriver till Roma. Jag vet inte så klipper ihop alla de här grejerna. Jag har definitivt pussat att om han är här just nu. Och han är där just nu. Här har du ett jävla slut. Och jag har bjudit en låt av grund i copyright. Nice. Tjena Max Nyman och välkommen. Okej, nu är jag nyfiken. Hur ser slutet ut?
Thanks for watching and don't forget to like and subscribe. Jävla shit slut. Jag gillade det andra bättre, att det var filosofiskt så här. Ah, det fortsätter än idag. Det var fan det sämsta slut. Hallå Ivar. Mimare. Den här låten var väl copyright eller? Hallå. Ni får sluta använda copyright-skyddade låt. Jag måste rendera om Reddit-counts flera unge för att se om den är copyright-skyddad eller inte. Stamsites fans för 11 år sedan när det inte kommit online. Alltså, ni på två där. Typ true. Alltså, det är typ så nu också. Alltså, man får klagomål varenda dag om att det inte har kommit ett avsnitt av olika serier. Och inom med det, jag får typ klagomål så här var fjärde dag eller någonting. Att jag inte ens lagt ut en video alls. Även ifall jag har gjort det. Så jag vet vad YouTube håller på med, eller om folk bara generellt sett inte håller koll på det och frågar innan de kollar. Hur partybots hade sett ut om det gjordes till NES? Vad coolt! Så, vänta, så du har tagit sprites från olika NES-spel eller så? Eller har du faktiskt målat detta själv? Vad grymt! Det här gillar jag. Den här hade jag velat måla upp på pixelspel. Det här var kul. En ihoptryckt version av det här. För att det här är obviously mer än 64x64 pixlar. Den var riktigt cool. Stamsite Fanart gjorde i Blender och Sai 2. Och det tog mig en extra 2 timmar eftersom jag tittade på kattvideos. Nice. Det är alltid bra att kolla på kattvideos samtidigt. Men det ser riktigt cool ut. Det här är mitt så här rapper cover art liksom. Vad fan har hänt med Dannes Roblox-avatar? Vad har de gjort med det snygga smilet? Eller är det här meningen? I'm scared. What? Har de tagit bort standard glad gubbe-facet? Danne, om du kollar på detta. Vi måste fixa till din gubbe i Roblox och lägga tillbaka det gamla facet. Vad länge sedan. Nu tycker jag det är dags för en ny flag-quiz. Det där är ju England. Det där är ju England. Fast inverterad. Det där är England fast med fler streck. Det där är England om man smetade ut det från toppen till botten. Det här är England om man smetade det på kanten och råkade lägga en mugg i mitten. Det här är England om man hade bara kollat på ett litet annorlunda 3D-perspektiv liksom. Det här är England om man hade smetat allting till sidan och tagit en tugga uppe vänster hörnet. Och facitet är England, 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 England och England. Jag hade rätt! Nice! Easy test alltså. Men det där var allting för idag. Så tack så himla mycket till alla som håller på att rabbla förbi här. Om ni inte gjort det än så borde ni ta och hoppa in på Partybots Discord. Den finns länkar i beskrivningen här. Om ni vill hålla reda på när events och sånt startas. För det är de som får informationen direkt när det väl släpps. Och om ni vill ta och köpa merch så är det stamsite.nu ni ska gå in på. Men förutom det så finns det ett par nya medlemmar som aldrig varit medlemmar innan. Som vi ska ta och rabbla upp. Och det är de här. William, Beckis, Ebba Sakrisson, Howling Dragon, Eggepenne och Arians. Tack så himla mycket till er alla och tack så himla mycket till alla er som är members från början också. Och obviously ni som kommer tillbaka till att vara members. Och självklart också tack till alla som kollar på den här videon. Ni får ha det så himla bra och hej då.